vilken jävla smäll. Hej! Mitt namn är Lovisa Blomgren och idag är min första dag som säljande koordinator. Jag började i oktober här på Calculate som account manager. Och sen efter några månader så blev jag senior account manager. Och nu börjar jag ju som säljande koordinator. Det jag ser mest fram emot i min nya roll är att få utvecklas på ett personligt plan. Också veta att vårt arbete lönar sig. Men också att man kan växa i organisationen. Mina nya arbetsuppgifter kommer vara att rodda mycket på kontoret. Hålla i utbildning för de nya som börjar här. Så att deras karriärer också kan växa. Få lite spindeln i nätet helt enkelt. Det bästa med Calculate och det som gör att jag trivs så pass bra som jag gör och att jag vill fortsätta utvecklas här är den fantastiska gemenskapen vi har. Jag har aldrig varit med om bättre kollegor. Vi är ett otroligt drivet gäng, tar hand om varandra och pushar på varandra till max. Tack för mig! Hejdå!